var vi i New Delhi i Indien och installerade oss på ett litet café där vi sitter och bara chillar lite, dricker kaffe och lite sånt. Och sen så går vårt plan vid typ 2, så vi har suttit här i kanske 3 timmar redan. Sen är det stund. Och sen så har vi 12 timmar till sig. Thank you.
båda dina lag. Det var lite kul för att de som hade lägenheten var vid samma brist som de då med igår. Ska vi ha något som har känt igen? Så bara, ja, så tycker jag att det är fint. Och så bara, öppna dörren och bara, hej, vill du komma på visningen? Och så, ja. Så det var jättemycket, så var det skönt. Okej, nu har vi idag varit och kollat på Kronika-lägenheten. Alla såg typ exakt likadant ut. Två av dem var i samma hus. Och den andra var i ett annat hus, men såg egentligen likadant ut. Det var ju riktigt bra jämstplus. Men ja. Och vi bestämde oss för hem. Så vi skrev till dem precis att vi alla flyttar in. Det var faktiskt jättenice och jättesvärt. Så jag hoppas att det blir bra. No matter what you say, you'll find it happens all the time. Love will never do what you want to do. Why can't this crazy love be more? Det är nu slutvisning här. Det ser skitligt ut. Ganska så dyra, men det här är super nice. Däremot så är de nog ganska små. It's not unusual to be sad with anyone. But if I ever find that you've changed at any time. It's not unusual to find that. Ja, det är ju ändå
är det fredag. Det var så en vecka nu. Och jag är som ni ser ute på en liten morgon. Promenad slash run. Ja, jag sprang lite innan men nu går det. Och alltså, gud vad det här är fint. Alltså nu är jag i Rose Bay heter det. Och vi bor, vi flyttade igår till vårt hotell i Bonnberg. Så vi ska bo tills imorgon och sen imorgon så flyttar vi till lägenhet. Alltså, det här är helt otroligt. Man ser hela city skyline och bron och alltså, what the fuck. Gud vad sjukt, det ser ut att man inte kunde bada. Man hade typ kunnat bada då. Nu när jag sprungit så är det lite bra. Men också sjuka hus här är alltså så vidare. Här de ligger liksom mitt på stranden. Den här utsikten. Framtiden. Nu sitter jag och redigerar den här vloggen och tänkte bara avsluta den lite med att säga det här var vår första vecka i Sydney och det är helt galet när man sitter tillbaka och tänka att det var en vecka, allt det här hände på en vecka och det kändes som typ en månad från det att vi kom till att vi flyttade in i vår lägenhet där vi bor nu. Men ja, ni får hänga med på mitt äventyr och så får ni se mig nästa gång.